though. Backstory, Vega. Hade du fått den kartan? Kan vi komma överens vars vi är på kartan? Så alla har samma idé. Vi kan faktiskt vara ganska nära brytpunkten EF45. Det är hyfsat. Men... ja. De strategiska punkterna CP1, CP2 och CP3 ger poäng över tid. På varje punkt finns ett system för att ta punkten. Checkpoint 3 är trasig, så istället för knappar så finns det flaggor som man ska resa. Den är på väg mot det här radioaktiva. Mår om det. På området finns en artilleripjäs. Laget som sätter sin flagga på pjäsen kan avfyra den. Ammunition kommer spåna mellanrum på en slumpad plats. Det kan ju vara var som helst. Den här lådan, mobilspån, kan vi lägga var som helst. Spåna kvart över, halv, kvart och prick. Den kan dock beslagstas av de andra lådan. När man blir skjuten ropar man träff. Jag tror ni kan det här. Det finns grejer ni kan hitta. Ta dem hit. 100 meter åt det hållet ska det finnas en respawn. Jag har inte sett den här. Vi går och letar efter den. Gör det. Så rent speltekniskt, den här basen, vad gör den? Den gör, vi har inget behov av att skydda den här basen. Vägen. Ja. Jaha. Kanske 6 meter. Hallå? Hej. Jaha, okej. Okay. Yes. Ja, okej, okay. Okej, okay. Yes. Ja, då vet jag. Hej. Det är inte game on än. Nej, varför? Koppla i. Jo, det är... slår ut alla? Döda. För att då har vi den. Då får vi se. Vad ska vi göra med... Vi ska ta reda på information som man har angående stridsspetsen i området. Kan vi slå fast huvuduppdraget då? Fotografera kommanders film. Jag får nog skicka kärnvapenkunnig personal. Får vi ta FN-personal och hur den var det kommit fram till? Alltså, släpar de hit om möjligt? Och bara, alltså, ni är så... Granen, FN-personalen, personal kommer där.